spelade matcher. När han kom så undrar man lite grann, är det istället för Hymmet eller är det på en kant? Ja, han startar som tia idag. Den bollen är riktigt elegant, mottagningen är också fin. Ja, snabb återerövring av Djurgården också. Schiller som ofta står och plockar upp de där bollarna som glider igenom. Här är det jätteläge Harala. Gustafsson spelar vidare. Johansson in med bollen. Här är Bergström, men hamnar ju helt ur vinkel. Och skottläget kommer här istället. Ja, det blev en passning för Djurgården. Bergström är där och skaver. Jagne tar med sig bollen mot Danielsson. Jagne fortfarande med bollen. Kan släppa den på Johansson. Bra läge här för Rönnkär. 1-0 Mjällby! Ja, vilket mål. Vilket anfall hela vägen. Mot bollen fördelar vidare. Här är Gustafsson till Johansson. Bergström finns inne där framför mål! Fyller man på bra med folk. I offensiv straff från Djurgården. Stål nickar ner. Pratade om Bergströms måltorka, pratade om Hymmets måltorka. Det var nära att den ena sprack nyss. Här spricker. Låt andra Mjällby hörnan. Skarvas på första! Det är ruskigt farligt direkt. Då är vi från vår vinkel exakt hur när det var att Killer stöter en eget mål. Här är det en gå igen och där är det inte mål. Törnqvist viftar upp en hand på nästa boll. Skjuter han också? Ja, titta vilket spel! Törnqvist är där! Noel Törnqvist! Det är han mot Djurgården just nu. Ja, det är inte långt borta. Nej. Ner mot kortlinjen. Och Kosugi skjuter på mål. Nu lämnar över och går vidare. Mittbacken alltså här ute på kanten. Som finlirare. Bollen når ju in på Hymmet i mitten. Självklart reaktioner från hemmapubliken. Situationer. Så man kan spela sig fram till en fin målchans då. Man har bäddat för det. Stavitski har bollen. Släpper ner den igen. Straud. Mot bortre! I stolpen! Får man ju in försvarande Djurgården i eget straffområde. Då blir det lite ytor där inne. Trångt i mitten. Manne tar ett skott därifrån. Som Rinne gör alldeles rätt i att hålla. Dadebäck har blåst. Magnus Eriksson lyfter in bollen som nickas bort av Mjällbyförsvaret, och det är det sista som händer, och det slutar med 1-1. Just nu är man frustrerad och besviken över att vi inte vann den här matchen. Sen att man möter Mjällby, det är klart det var lite känsligt. Det var kul att, alltså man har delat många minuter på plan med de gubbarna och men ja, just nu ska jag vara helt ärlig, jag är svårt att prata, för just nu är jag bara irriterad att vi inte vann den här matchen. Jag tycker vi börjar matchen bra, vi kommer ut och pressar dem ordentligt, får utdelning på våran press. Sen så får de lite halvlägen när vi slarvar med bollen i första halvlek. Vi går in och har ett bra snack i halvtid, sen kommer vi ut i andra halvlek. Jag tycker om det är första 15-20 av andra halvlek är otroligt bra. Vi kommer på momentum, vi ligger ute för deras box och bara trycker hela tiden. Men vi får inte in bollen och det måste man få när man har ett sånt momentum liksom. Sådär, irriterad. Men jag tycker vi, alltså, det står matchen blev 1-1, men vi förtjänade att vinna idag. Vi skulle bara ha gjort det bättre helt enkelt. Och hur ställer ni om inför torsdag? Ja, det är bara, det är 24 timmars regeln. Du kan vara ledsen och bitter i 24 timmar, men sen måste du tänka på att det är en ny match. Så det är bara att analysera den här, vad vi gjorde bra, vad vi gjorde dåligt, och sen blicka framåt. The final score in today's game is 1-1. Take us through the game. Quite even first half, boring in the sense that like really nothing really happened. The second half I think we started really well. We had a lot of, maybe not a lot of, but still chances to score. And hard to say, disappointed about the results. We wanted to win today, and maybe I think both teams are not happy with the draw. I think both teams had chances to win. Thank you.
Yeah, you and four of the or three of your other teammates have had two games the last week. Do you think that have affected the? No, I don't think so. I think we had still a good time to recover. So you need to ask Adam and Rasmus if they feel different. But at least I felt fresh. But it's for me also quite a long time since I played like almost 90 minutes. So I felt it today. I just go through this game first and see what we can do better, and then just switch to another game. And we need to start winning. That's the important thing here. So we just need to do everything for that. First half, we didn't get our press going that well, and they scored. And of course, we had our chances, and we scored one goal. And second half, I think we dominated the whole second half, and I should score at least one goal and finish the game, but we didn't score and I didn't score, and now it's draw. Yeah, it was a really nice play the first time in Tele2, and the supporters were really good and atmosphere was really good, but of course we didn't get the 3 points, so can't be happy about the performance. We just need to now get the recovery training and then focus on Thursday's game and of course Sunday's game, but Thursday's game first, and yeah, we need to be ready and take a 3 points. Till presskonferensen efter Djurgården mot Mjällby, en match som slutar 1-1, och vi lämnar ordet till bortalagets tränare Anders Torstensson, varsågod. Tack så mycket. Jag är väl både nöjd och missnöjd. Jag är sett över 90 minuter, väldigt nöjd med hur vi genomför matchen, vi följer matchplanen och vi är väldigt intensiva, aggressiva i det vi gör, och jag tycker att med undantag från starten av de bägge halvlekarna, så då Djurgården är väldigt intensiva i sin press, så tycker jag att vi odlar ett bra anfallsspel. Djurgården och läge tycker våra är något vassare, definitivt på slutet. Så, men vi vet hur tufft det är att komma hit på Tele2. Djurgården är en riktigt tuff motståndare här. Det är sällan man åker hem med poäng, men det gör vi idag tack vare ett enormt stort hjärta hos spelarna. Tack för det, och varsågod Thomas. Ja, jag är också halvnöjd. Tycker resultatet är väl ganska rättvist. Väldigt nöjd med första 20 minuterna av båda halvlekarna. Då vi kommer ut bra och ser ut som vi vill göra. Sen så gör ju Mjällby saker bra såklart. Det vet vi, Mjällby är ett bra fotbollslag. Men vi är inte bra i de perioderna. Sen när Mjällby gör några bra saker, då sjunker vi för lågt i våra prestationer. Vi tappar intensiteten och vi blir långsamma både i anfallsspel och försvarsspel. Så att, topparna är bra, men dalarna blir för djupa. Så det golvet måste helt enkelt upp. Mot bra lag så är vi inte riktigt där, så då kan vi bli sårade. Så att, Mjällby gör det bra, men jag kan bara prata för mina grabbar. Vi vet att vi kan bättre än vad vi presterar i de dåliga perioderna i matchen. De bra perioderna är som sagt bra. Tack. Tack för det. Då ger vi närvarande journalister möjligheter att ställa frågor. Och gör det gärna i mikrofonen. Upp med en hand om du har en fråga till någon av huvudtränarna. Det blir lite bråkigt där efter 1-0-målet. Hur ser ni på det som utspelar sig? Jag kan börja, för jag har inte sett det. Vi firar på bänken, och jag bara förstår att Niklas Röjtjär får ett kort för att han har bedömts ha firat överdrivet framför klacken. Jag vet inte mer. Thomas? Ja, det är väl så som jag uppfattar, men det är så långt ifrån oss, men det är väl så. Miroteno fick ju en liten skadekänning där. Vet du vad det är med honom så här kort efter, eller? Kramp snackades det om då, så jag hoppas att det inte är något allvarligt. Tack. Thomas, vad säger du om Haralas insats idag? Bästa djurgårdare där ute tycker jag.
kunde ju såklart ha gjort någonting mål och krönt insatsen med, men i det stora hela så gör jag väldigt mycket bra saker. Gulliksen börjar på bänken för andra matchen i rad. Hur kommer det sig? Nu ska vi se. Förra matchen då hade jag matchat väldigt hårt innan och var ganska sliten. Och i veckan så hade han varit sjuk, så det var tveksamt om han skulle kunna vara med på bänken inför matchen. Så det, han har inte tränat de senaste dagarna. Anders, först och främst, hur känns det att vara tillbaka som huvudtränare igen? Känns jättebra, och jag kan gärna prata mer med dig individuellt, men jag tycker inte vi ska lägga det. Det börjar bli lite uttjatat i media nu, så vi fokuserar på matchen istället. Jag fattar. Vad säger du om Alexander Johanssons miss på slutet? Det är ju sånt som händer i fotboll, alltså det sitter väl på näthinnan. Jag har bara hört från mina kollegor i teamet att han har ungefär 2 meters lucka och trycka in den på. Jag har inte sett den själv, men Djurgården har också chanser, men det är sånt som händer tyvärr i det här fallet, så att sitta nästa gång. Ni båda två är inblandade i toppen. Ser ni det som ett vunnet poäng eller 2 förlorade? Ja. Vi inför match så vill vi alltid ha 3 poäng, så att vi ser definitivt som 2 förlorade poäng varje gång vi inte lyckas få 3 poäng. Men som jag sa också, så var det förmodligen ganska rättvist resultat sett till hur matchen såg ut. För mig är det väl 50-50. Det är sällan man åker hem härifrån med poäng, men vi ville verkligen gå för att vinna den här matchen, och det tycker jag att killarna gjorde, och sett till bland annat den chansen vi pratade om så är ju den andra delen att man inte är 100% nöjd, men när det här sjunker in så tror jag att jag kommer till att landa och att vara nöjd med den här pinnen som jag nämnde tidigare. Så det är sällan man får, i det här fallet, en välförtjänt poäng med sig hem från Tele2. Har vi någon avslutande fråga? Då tackar vi för idag.